Du har ju tagit guld som spelare och tränare tidigare för Sandviken. Kan du berätta vad det här betyder, det här guldet? Ja, nu har jag varit borta väldigt länge från Sandviken i 9 år. Jag tror det var där 2005 sist och har varit borta från banden i 4 år innan det här året igen. Så det här står högt i kurs, absolut. Och man pratar hela tiden om att ni är som en maskin och att det finns en sorts psykmodell. Och då undrar man för de tittarna som inte förstår vad det egentligen innebär. För det är någonting man upprepar hela tiden. Hur skulle du beskriva det? Nej, men det är väl att vi gör saker konsekvent hela tiden och vi spelar på väldigt många spelare i laget. Vi är inte beroende av en grupp utan det kan vara någon borta och det har vi bevisat under det slutspelet. Vi har haft mycket trassel med skador och grejer fram och tillbaks, men att på något sätt så får vi ihop det i alla fall tack vare att alla vet vad de ska göra ute på plan och de gör det med ett bra självförtroende och de har helt enkelt förtroende. Dels ifrån våran sida men även ifrån varandras sida att göra grejer ute på isen hela tiden. Med tanke på att Stefan Söderholm då fick gå ut på isen och du tog över huvudansvaret, hur mycket eller stor fördel drog ni av att ni båda är väldigt involverade i klubben och har spelat i klubben och liksom har koll på laget som sådant? Ja, men Dino kliver in och gör det här helt fantastiskt. Han har varit borta några år men han är ju trots allt bara 34, va? Så att, vi får se nu hur han väljer att göra inför nästa säsong om han ska vara med och köra. Vi lyssnar bara på Merena. Vi tar en till här. Kan det vara? Om vi går in på Magnus Muren då, Anders. Han kom ju upp i 700 mål här i sin allra sista match. Och vi har ju sett honom på matcher, de här känslostormarna. Hur har det varit i laget? Han har väl mått bättre om jag säger så de sista veckorna. Jag tror han har känt när han gick ut och talade om att han skulle sluta. Sen dess har han inte tillåtit sig själv att vara dålig överhuvudtaget. Men han har inte mått speciellt bra. Han har haft fruktansvärda magproblem i stort sett i hela slutspelet. Men alltså, när Magnus bestämmer sig för någonting, då genomför han det oftast på ett fantastiskt sätt. Och det visar han ju här idag. Efter den här skadan han kommer tillbaka så är en jätteviktig spelare i vårt lag och hela tiden. Och så får han avsluta på det här sättet med att göra 700 och vinna SM-guld. Jag kan inte tänka mig något bättre. Vi ska få prata mer strax. Vi ska över till Ida som står med Erik Pettersson. Så är det, skomålskytt i den här matchen idag. Vad säger du först och främst om din egen insats? Det har väl varit lite trevande i slutspelet så här långt. Men idag så kändes det bra. Jag lyckades göra 2 mål och en bra match tycker jag, så att det är klart att det är otroligt skönt att få kliva fram lite grann bra när det behövs, så nej, häftigt. Fantastiskt häftigt, och nu svensk mästare alltså, vad betyder det här? Jag tror det faktiskt är hittills det största jag har. Vi har haft otroligt många motgångar med Micke Nilsson när vi skadade, Pasi blev skadad i fredags och Abbe får kliva in och stå och göra det fantastiskt bra. Vi har fått kliva ner på backen och också gjort det fantastiskt bra. Så har vi ju tränaren som har klivit in och spelat också. Så att med den tunna truppen vi har och med så få spelare så är det egentligen helt sjukt att vi är inne som vill, tycker jag. Ja, hur gick tankarna där egentligen när Abbe var tvungen att kliva in? Ja, enormt tråkigt för Pasi såklart. Det är ingenting som man önskar honom som har slitit en säsong med skador och så får han nästan sista träningen innan finalen för att åka på en skada, så det är klart att det är väldigt tråkigt för honom, men samtidigt kul för Abbe som får göra den största matchen han hittills har gjort, så att han gjorde det fantastiskt bra, så det är klart att det är lite både och det. Nu fortsätter firandet omklädningsrummet. Absolut, vi kommer fira ganska lagom faktiskt. Grattis! Tack så mycket!